grejna för en beige man. Jag som har jobbat och sliter på jakta mellan Oslo och Svalvik med sam. Men bli med en tur på ej samjakt från Svalvik, det ska jag säga dig är fankan till fart. För på en tur ifrån Oslo till Svalvik sker det mycket rart. Det händer ofta att stormarna hyler och att snöfejka härjer från norr. När att det böljande däcksplanken tvyler, då blir det liv ombord. Yeah.